Skådespelaren Anton Yelchin klämdes ihjäl i en tragisk olycka utanför hans hem i Los Angeles natten till söndagen. Enligt amerikansk media tycks det ha varit fel på hans växellåda redan 2015 och menar att det kan ha orsakat olyckan. Och nu kan hans familj stämma biltillverkaren och handlaren på miljontals dollar. Det skriver Hollywood Life.